så går vi så småt i gang igen. Og jeg vil lige sige for praktiske ting, inden Ingemar går i gang med sit foredrag, sin tale, det er, at der er stor interesse for bøgerne, og jeg glemmer selvfølgelig fuldstændig at sige, at de her bøger er til salg. Selvfølgelig er de til salg. Vi sælger jo bøgerne til kostpris, og det kan I, der kan I betale til, jeg tror det er Helve, der styrer det, og så enten kan man betale kontant, eller men det skal man lige tale med hende om, hvordan det foregår. Så det er, og de er til kostpris, og det er de originale førstegangsudgaver. Og hvad var det ellers? Det, jo, det var en ting til, jeg skulle huske at sige. Det var det vigtigste, det var det med bøgerne i hvert fald. Og så giver vi en klapsalve til Ingemar. Testament, kan ni höra allsamma igen? Det tredje testament, det är ju heltäckande. Det är ju en logisk förklaring på tillvärlden och livet som går i evigheten. Och det står ju helt och hållet på sina egna ben. Och det är baserat på Martinus egna upplevelser. Men varför ska han så hänvisa till Bibeln och till Jesus? Och varför ville han att det heter det tredje testamentet? Behöver man inte vara religiös för att man ska fascineras av personen Jesus. Han har väckt många intresse genom historien på många måter, i filmer och litteratur. Men vem var han egentligen? De troende kristna, de har ju sin syn på att han var ju liksom god själ som inkarnerad på jorden. Men vem var han egentligen? Och vilken förbindelse finns det mellan Martinus och hans livsverk och Jesus och det tredje testamentet? Ja, det intressanta är ju alltså att Martinus så hänvisar till Kristus. Och Martinus, han hänvisar ju så tillbaka i tiden. Och han hänvisar också fram i tiden och säger att det vill komma ett riktigt mänskerie och vi vill få kosmiskt bevissthet och vi vill komma i en kultur där alla älskar varandra. Och Jesus, han hänvisar ju också fram i tiden. Han säger ju det att det är Maja som jag gärna kan fortälla er, men ni kan inte bära det ännu. Men jag vill sända er talsmannen den helige ånd som kommer förklara det som inte kan förstå nu. Och han kommer alltså i senare tider. Och så vad är det för någon? Ja, det är ju en förklaring. Han ska trä mitt och han ska förklara resten. Han ska fortälla hela sanningen. Allt detta står i Johannes evangelium. Men Jesus i sin tur, han hänvisade ju också tillbaka i tiden. Där fanns ju det, judarnas bibel. Det var ju profetier om Messias som skulle komma och frälsa människorna, eller frälsa det judiska folk i varje fall. Och Jesus ville ju gärna visa att han var den som det profeterades om. Och därför lånade han en esel för att rida in i Jerusalem. För det var det tecken som det var profeterat om. Att Messias skulle rida på en esel in i Jerusalem. Och människorna på den tiden, de kunde gott förstå den hänvisningen. Och därför så blev det Maja fascinerade och glädje. Så de tog ju palmekvister och de tog ju täpper som han kunde rida in som en konung. Messias, det var ju den småde, det vill säga det var en kung som var, alltså, som de fick bli små med olje. Kristus är en direkt översättelse på gräsk av Messias. Så Kristus är alltså den småde kungen som skulle komma. Men man tänkte ju sedan att Messias, det var en krigsherre som skulle jakta ut romarna ut ur Palestina. Så blev man skuffad, för det var ju inte den mission som Jesus hade. Man hade inte förstått det på den måten. Men
I vart fall så hänvisar Jesus tillbaka i tiden. Han ville visa att han var den som var befolkad. Och han hänvisar fram i tiden att det vill komma talsmannen den helige ande. Och Martinus hänvisar tillbaka i tiden att Jesus påsagde den helige ande som är det tredje testamentet. Och han ber fram i tiden att det vill komma en ny kultur. Så man ser ju här att det finns en sammanhang. Och Martinus upplevde ju att hans mission var att föra Kristusmissionen vidare. Men hur kan man föra Kristusmissionen vidare om man inte hänvisar till den som har begynt Kristusmissionen? Det kan ju man inte. Det kan ju inte vara en vidareförelse av någonting i luften. Man måste ju se att det hänger samman. Och som Jesus säger, han har inte kommit för att upphäva, han har kommit för att fullbyra. Och på det samma måde så har ju Martinus, han vill ju visa att det är en sammanhang. Det är som länkarna i en kedja som hänger samman. Nu kan man säga det att det är ett kontinuum. Det är sådant som farsynet arbetar ifrån en överjordisk plan. Men själv om det är kontinuum, en kedja, så betyder det inte någon motsättning att det sker impulsvis. Det sker ifrån de impulser som Martinus kallar för världens impulser och världsgenlösningsprincipet. Det är ju för det att det kommer ju nya tankar och idéer allt eftersom människorna är mogna till att förstå och kunna bära det. Det ska inte vara för högt, för så kan man inte förstå det. Och det ska inte vara för lävt, för så blir det naivt och så blir det är inte något nytt. Man ska alltså ge bröd och inte stenar, som det står. Man ska ge något som människorna har behov för. Så genlösning i den gamla traditionen betyder ju det att man skulle frälsas. Och det var ju att man skulle frälsas för synden. Och så bildade man sig in att Jesus genom att korsfästes så offrade han sig. För det var ju viktigt det här med offer. Det var ju en hednisk tradition att man skulle offra dyr och människor. Men nu när Jesus som var god själv inkarnerad offrade sig, Så var det nog att man kunde be till han, så kunde man bli frälst från sina egna synder. Så det var, Jesus tog på sig det synden, så det var ju en missförståelse. Men den genlösning som Martinus ställer, om det är något helt annat, det är alltså att farsynet, det är en överjordisk farsyn som är ansvarig för jordens utveckling. Och de ser till att det kommer hela tiden nya tankar och idéer, allt eftersom människorna har behov för det. Och det fanns ju så en gammal världsimpuls som kom med de gamla religionerna. Och nu har det kommit en ny världsimpuls som begynte allerede med videnskapen i det förra, ja, allerede i det 19 århundradet. Men den världsimpuls som vi har nu, den är nödvändig med kosmiska analyser, det är det som människan har bott på. Och om man läser Livs på Norge så finner man ordet. Martinus skriver att orden att ha satt sig in i det kosmiska analysen och den eviga världsbilden kan man heller inte få nå fram till det kosmiska bevisstheten. För det att man förstår inte hur livet fungerar och vad livet är. Så det är nödvändigt för alla människor att studera kosmisk analysen. Och därför skriver han i Livsbok 1 att människorna att de måste flytta till en annan planet i världsalltet hvor de kunde få kosmiska analyser när de hade uppnått en viss modernhet, en viss utveckling. Men nu är det inte nödvändigt längre, skriver han i den femte bind av Livsbok och i den andra bind av den eviga världsbilden. För nu finns det kosmiska analyser här på jorden som man kan studera. Och det är självföljligt det tredje testamentet. När det gäller Jesus så ser ju Martinus att han var den största av de världsgenlösare som tidigare har levt här på jorden. Och han täller om nästekärlighet och att gudsförhåll, men på en enkel mål. Och allerede detta gick långt
Och då var den tiden som mänskligt kunde fatta. Vi hade inga ämnen till att kunna fatta de stora analyserna. Men i den så kallade Auskestel bebor alltså Jesus att det ville komma årliga tider som födelsesver för en ny tid. Och då ville också komma en vidareförelse av allt vad han har sagt och gjort i form av talsmannen den helige ande. Och jag har ju allredan nämnt några citat. Han täller ju om att talsmannen ska vägleda i hela sanningen. Han ska inte tälla om sig själv, men allt vad han hör ska han tälla om. Vad det kommer ska han förkunna för er. Han ska härliggöra mig och han ska tälla om mitt och förkunna det för er. Allt vad fädern har är mitt. Därför säger jag att han ska tälla om mitt och förkunna det för er. Och Jesus säger också i följe Bibeln att sådan har jag talat till er i bilden. Det kommer en tid då jag inte mer ska tala till er i bilden. Men Leo får kunna få ge om fädern. Och det här är intressant. Den där ska jag bede i mitt namn. Och jag säger inte till er att jag vill bede till fädern för ge. För fädern själv älskar ge. För de i älskar mig och tror att jag är ordgået för fädern. Jag förtolkar det som att här säger Jesus tydligt att de ska inte be till mig. Det är inte mig som ska vidareuppföra det till fäderna. De kan be direkt till fäderna. Men det kan man diskutera. Men jag tolkar det sådant att Jesus visste måske gott att det ville bli det sådant. Men det är alltså godsförhållanden som förandras med Jesus. Någon talsmannen kommer som jag vill sända ge till fädern, sannhetens ond som utgår från fädern, ska han vittne om mig. Han ska lära ge allt och minne ge om allt vad jag har sagt till er. Och helig ond, vad är det? Det är alltså ifrån Martinus kosmiska analyser. Det är helige tankar och helige analyser. Och han såg alltså det som en fortsättning Martinus på alltså det är en uppfyllelse av den heliga. Det viktiga här det är alltså att se att Guds plan den utfaller sig i tre trinn. Man kan säga att i det gamla testamentet det var det första trinn. Där står det att alla släkter ska besignas i Abrahams säd. Och vem var Abraham? Ja, han var för sin tid osedvänlig humän. Utvecklat. Han vill inte offra sin son på altaret utan han vill inte gå i krig och konflikt. Och senare vid Egypten så kom Moseloven som var begynnande rättssystem. Och Jesus kom födes i Palestina för det fanns den kulturella bakgrunden. Han kunde göra intryck på en liten grupp av människor. Det är klart att det var inte fariserna, de överste prästerna, för de visste ju allereden det hela syntesting. Så det var inte motäljer. Men de här enkla mänskliga fiskar och enkla mänskliga, de kunde följa Jesus. Och så var ju det på den tiden att vi hade det romerska riket som var kämpestort. Och det betyder att det fanns inga de gränser, det var ju som EU i det. På den måten kunde Jesu kärleksbudskap spredas mycket lätt. Och det är mycket svårare att det kan spredas om det är en massa gränser som ska överkorsas. Så det var alltså inte i Palestina men i det romerska riket som kristendomen, den kyrkliga kristendomen blev formet. Martinus berättar att det var något helt speciellt vid Jesu budskap och livsgärning. Det var så högt i sin kärlighet att det måtte delas i två delar. Det ser han i ett förra. Och den första delen det var ju självfallet den kyrkliga kristendom och det, men den andra delen det är ju den helige ånd som täller, som ger resten. Nu är det ju inte det att i den kristna kulturen att de var alltid så särskilt humän. Vi vet ju att i den kristna kulturen det har varit det bästa krigare. Det har varit en massa blodutgjutelser och det har varit en massa våldsamheter och tortur. Men samtidigt
är det i den kristna kulturen, det var ju det att kärlighetsbudskapet låg mig högt, men den kristna teologin var måske, den var inte så här ovicklat intellektuellt. Och därför blev ju det att människorna de stimulerades till vetenskapen, för de ville vidare mer. Om teologin hade varit lite bättre ovicklad, så var det måske inte samma bok för att forska vidare. Men tacket var att den var så, måske den dummaste teologin av alla religioner, så blev det ett incitament på vetenskapen och forska vidare. Och det ledde så efterhand till splittring och till det materialistiska moderna samfund. Men samtidigt så fanns det en kärle i kärleksbordskapet som levde vidare. För man hörde varje söndag om att man ska älska sin nästa och sådär, även om man inte förstod det helt. Det blev en betoning istället på frälsningen istället på kärlek. Men det är alligevel, så i den kristna, den västliga kulturen så finns ju det här med samfundsutvecklingen och syrepleje och omsorg och alltså allt det moderna samfund och också teknologin. Självfallet lite krigiska också med våben och krig, men det var ju alltså ett mellansteg mellan barbari och den framtida kulturen. Så man ser att då kan man säga det att det finns ju självfallet i de andra religionerna också, men det är inte lika betonat. Och det har funnits olika kulturepoker självfallet. Men om man ser i Indien för exempel, då ser man att det finns ju de gamla traditionerna sida vid sida med moderna demokratiska idéer. Så man ser ju, vad kommer det för? Ja, det är ju under inflytelse av den västliga kulturen. Så den västliga kulturen är långt från fullkommen. Men det är den som utgår från Abrahams säd och som ska föra hela mänskligheten vidare. Alltså det är i Abrahams säd ska alla släkter välsignas. Det är inte i det inåtvända östliga kultur eller så, det är den västliga kultur som man lär ju samma ting i Japan, i Afrika, Sydamerika, i biologi och matematik. Det finns ingen japansk matematik eller det finns ingen sydamerikansk biologi. Det är det samma ting. Det är den kultur som ska erövra hela världen. Och det är detta som menas med att alla släkter ska välsignas i Abrahams säd. Det finns alltså en logisk plan och en utveckling, en försynens plan, som är tre trinn, men så det är så fantastiskt ordnet, så det är liksom rakettrinn som ödelägger innanen. Det första trinn, gamla testamentet, när det är ödelagt så kommer andra testamentet, och det kommer först som en kyrklig kristendom och sedan blir det materialistisk politik och det moderna samfundet. Så är det inte mer kyrka, så har det inkarnerat på jorden. Så är det rakettrin, det har bränt ut. Och så kommer det nästa trin, det tredje testamentet. Och den där som vi har nått till kosmiskt bevisligt behöver vi självfullt inte någon kosmisk analys mer, för så har vi kunskapen infra. Men intill dess så är vi nött till att sätta sig in i det hela. Vad jag vill säga är att Martinus behöver inte Bibeln för sina resonemang. Den håller allivet, men det är inte för Martinus skull som han refererar till Bibeln och Jesus. Det är för vår skull. Det är inte för att vara vänlig överfor hans kollega Jesus. De var ju kollegor. Nej, det skrev för vår skull. Orden att vi ville vara födda i den kristna kulturen, så fanns det inte någon motärlighet. Och så ville Martinus inte kunna födas och framlägga sitt världsbild. För det är inte bara någon motelje. Så hela den kristna kulturen är en förutsättning. Men när man har nått till materialistiska stället, vår de gamla förklaringar har blivit föräldrade. De dör inte längre. Så det intressanta är alltså att nu har vi möjlighet att se hela försynets överblick. Försynets egen arbetsplan. Jesus kunde ju kunna hänvisa till judarnas bibel. Där fanns ju inte tre testamenter. Men i det så finns det tre testamenter. Och så kan man se att det ena testamentet fortsätter det andra.
Så, och om man ser på Martinus svält när han var barn, så bär ju han hela tiden till Jesus. För han ville få vägledning. Vad är nog det rätta att göra? Så att han tänkte hela tiden, vad ville Jesus ha gjort i denna situation? Och Martinus följde den impuls som han fick. Och i trädgårdsålder så upplevde ju han en stor födsel. Och då såg han den här Kristuskickelsen som vi hörde om. Och han förstod att det var hans uppgave att föra Kristusmissionen vidare. Så det är uppfyllelsen av den profeti om Helige Andes kommer. Och vi ser också på symbolet det färdiga mänskliga i Guds bild efter hans lidelse. Så ser vi att det är Kristi genkomst på himlens skyer. Och vi ser också att det skyer, det är ju det mörker som finns i världen. Men det är ju det ljus som kommer med Jesus som ska få skyerna att försvinna. Det är viktigt att förstå att godomen kan inte springa över ett evigt trinn i utvecklingen. Och han slösar inte med någon som helst i världens genlösningsprocessen. Jesus har själv otroligt att tiden ska komma och gå men hans ord ska evigt bestå. Och det är i vår tid som Jesus betydning på allvar ska genomprättas. För den har blivit totalt missförstådd. Om man spekulerar om Jesus blev eventuellt förälskad om han var gift med Maria Magdalena, om han blev vred och drev krämmorna ur av templet med en pisk. Allt sammans är ju missförståelse. Ska godomen nöja sig med att Jesu gärna i all framtid får bli missförstået, borde någonsin att komma ut i sannheten som är lys. Nej, allt blir uppenbart. Och vår enaste viktiga begivenhet i världsgenlösningen har sin bestämda plats och giver oss en fantastisk överblick över, och en fantastisk förståelse av vårdan godomen och försynet arbete. Här framgår alltså att Jesus står i centrum också i det tredje testamentet. Forskaren är att Jesus inte längre ska tillbedas, men ses som en fullkomna modell för vår framtida utveckling. Kyrkan och den konventionella kristendom har ingalunda monopol på Jesus Kristus. När Jesus blev korsfästet betöd i följe Martinus egna ord, och det här har jag faktiskt hört med mina öron. Det var en vändepunkt i hela mänsklighetens historia och utvecklingsförlöp. Det var för att det har ansett ut från jordklotens perspektiv definitivt slut med att försvara sig med det. Alltså försvaret, det var inte mer tid. Nu kan ju man se att människorna har ju kriget mer än någonsin. Men det är ju för det att det ska väckas upp och komma upp till överfläden så att det till sist ska försvinna. Men från jordklotens perspektiv var det för 2000 år sedan allredan färdigt med våld. Det betyder en så stor seger på Jesus och hans jordiska mission att det blev fejret med en stor fest på det andliga planen. Men på den tiden fanns det människor som var synske och trodde att de döde stod på sina graver. Men det var en fest i himlen för Jesu mission hade lyckats med korsfästet och uppståndelsen. Hvis man inte förstår Jesu livsgärning vill det vara svårt att förstå det tredje testamentets storslående betydning. Man kan inte representera en högre moral än den som Jesus manifesterade. När Martinus världsbild traditionellt omtalas som kosmologi istället för det tredje testamentet som Martinus själv önskade, framgår det överhuvudet inte på samma mål att det drar sig om helige texter och helige böjer. Martinus unika och storslående livsverks kosmiska storhet förminskas efter min mening till en materiell lokalitet och den kulturhistoriska och omlig förankring. Guds stora plan och arbetsmetoder och allt hänger samman som leder i en obrott kere framgår inte i sin helhet. Det är ju först nu som kristendomen begynner på allvar. Och kan det så vara att många människor där arbetar för Martinus säger för det obehärliga kallar hans verk det tredje testament. Och skrev på grund av en slags religiös allergi,
eller aversion mot allt religiöst på grund av obehagliga upplevelser i detta eller tidigare liv. Det kan också bero på en materialistisk uppdragelse, en akademisk ordannelse eller personlighet som är mer präget av intelligensenergin än födelsesenergin i balansen. Många fryktar också att namnet i tredje testamentet kan avskräcka någon för att bli intresserad. Men det är ju i så fall tärskelens vokter. Ifölje Lukas evangeliet skulle Jesus ha sagt följande: jag säger er, en vär som kännes vid mig överför människor vill människets sönnen också kännes vid överför Guds ängle. Men den där förnekte mig överför människor vill också bli förnektet överför Guds ängle. Så Jesus är minst sann ingen att skamma sig över. Vad vinner vi i det långa löp vid att skjula sannheten om Martinus enastående gudomliga roll och hans förbindelse med Jesus? Min egen erfaring är lika motsatt. Namnet i tredje testamentet verkar större i nyskörighet än ordet kosmologi. Orden den västerländska kultur är Abrahams kölvann. Orden Jesus, orden videnskapen, orden materialismen och skolegången, orden det moderna samfund, orden dess begynnande rumäna inslag och politiska kamp för ett mer rättfärdigt samfund. Orden hela denna förberedande skoling hade Martinus världsbild icke kunnat motiveras av dem där nu är intresserade. Orden Guds plan, sådan den förs ord i livet genom världsgelösningens principens forskelliga trin, vill det icke vara någon kosmisk bevissthet i sikte för den jordiska mänskligheten. Orden Jesus, ingen Martinus, inte tredje testament. Tack.